Älskling, ska vi gå och hoppa nu då? Ja, jag fixar lite grejer så är det. Okej. Okay. Nej, jag klarar nu. Ja, vänta, jag ska bara fixa en grej. Jag har väntat på dig hur länge som helst. Vadå, det är jag som väntar på dig hela tiden. Jag ska bara göra det här. Jag har suttit klar och väntat på dig till att vara klar med din makeup. Liksom. Men vadå, jag sminkade ju mig för att jag väntade. Nej. Men jag har ju väntat på dig. Det är jag som väntar på dig hela tiden. Nej, bara för att jag har sminkat mig så blev det lite fel här nu. Det betyder ju inte att jag inte har väntat. Ännu är det. Du har ju svart under hela ögat. Ja. Eller varför du håller på att stressa mig här nu?